V75 lördag 17 april 2021, Bergsåker. Niklas Lindstedt heter jag och det här görs i samarbete med travstugan.se och Direkten Ryd Linköping. På atg.se/direktenryd hittar ni mig och mina duktiga kollegor som gör spel till alla de stora streckspelen såsom V75. Snabb recap bara på gällande V86 igår. Ibland så kan det bli som så vissa omgångar, då kommer det mycket information sista timmarna och systemen kan ändras ganska radikalt. Tipset som jag sagt tidigare, det är att om ni vill ha mina senaste idéer så rekommenderar jag att ni går in på Direkten Ryds butikssida på atg.se och kollar mina preliminära system där. Någon eller ett par timmar innan start, den behöver vi självklart inte köpa, utan om ni bara vill titta där vad som har hänt, för ibland så kan det skilja sig ganska så mycket. Exempel på det var att jag till slut valde att spika Juan Perdy på samtliga system och även bytte spik från Chipper Kronos till Nordström hästen, nu kommer jag inte ihåg vad den hette, häst nummer 6 där, som eftersom att det var låga rapporter, båt lät inte jätte uppåt, vilket jag hade fått indikationer på tidigare i veckan och sådär, så att ibland kan det bli vissa nyanser och man väljer att ta ställning. Samma sak gällde Nurmos favoriten i avdelning 2, valde att spika rakt ut efter rapporterna, han lät sådär otroligt nöjd och vi har ju sett hans förvandlingsnummer på V86 tidigare i år och därav så blev det hyfsat bra pengar in för min del på systemen. Nog om det, om vi då börjar på Bergsåker så är ju spåret fördelaktigt och långt upplopp. Det är det som är bra att tänka på. Om vi då börjar i avdelning 1 så har vi bronsdivisionen, 2140 meter auto, och jag tycker att det här loppet är väldigt öppet. Favorit just nu, väldigt knapp sådan ändå, är nummer 5 Moses, och jag sett till senaste prestationerna så tycker jag att han absolut ska räknas som en av dem som kan vinna. Det är väl även om man tvingar mig att välja min första häst i loppet. Men det blir väldigt många streck i avdelning 1. Sen är det många hästar som är ganska så nya i den här klassen också. Många har tjänat inte så jättemycket pengar, medan vissa andra står jättebra på det. Och det är ändå lite så där, från klass 1 till brons så brukar det kunna bli lite tuffare att ta sig uppåt. Sammantaget så har jag valt att betala för 8 hästar här, och det är helt enkelt hästarna 2 till och med 8, det vill säga Axel Ruda, som jag alltid tycker är lite underskattad. 3 Rally Hans som galopperade bort eventuellt segern sist, nu är han tränarkörd den här gången och kommer väl inte få samma respekt med sig, men jag tycker att han absolut håller god V75-klass och kan vinna. 4 Jarrett Bucco tycker jag är väldigt bortglömd på sträcken här. Han var ju ute mot Don Fanucci Set och Clickbait senast, och den här gången så kliver han ner ordentligt i klass, får vi säga. Inte alls tokig häst, enbart spelat i 2%. 5 Moses har jag berört lite grann. 6 Otrolig och så fin har ju sett ut som en ny häst nu med barfota runt om och amerikanska biken. Jag tycker det är ganska så lite påpassat i 6%. 7 Mass Capacity brukar jag prata om, enbart 4%. Han har ju som jag brukar säga lite skämtsamt väl mycket kapacitet när han väl får till det. Och 8 Gunner, barfota runt om den här gången och höll ju på att vinna på V75 senast under Springbursten trots galopp i volten. Från bakspår väljer jag även att plocka med 12 Didi Star som är bortglömd på pengar eller på utav de tidiga spelarna här när jag spelar in det här på torsdagskvällen. Jag väljer dock att rata 10 Frodo S. Jag tycker inte att 14% är befogat i det här fallet och jag kommer inte att betala för honom på mina system. Avdelning 2, då är det lite mer klara besked. Det är klass 2 och lång distans, 2640 meter volt. Här tycker jag att det är 2 hästar framförallt som höjer sig över mängden. 2 Gogobet Sisu och 8 Magnificent Toma är så här lite tidigt in i veckan på att man skulle kunna låsa på. Magnificent Toma har ju lite halvjobbigt stängt spår där på bakersta volten. 2 Gogobet Sisu har en stam som förpliktigar efter Gogo Gaga, bland annat Hail Mary och sådär. Det känns som att man har hittat fart på den hästen nu.
Om man ska plocka med fler hästar så vill jag varna för 7 Berastil, bortglömd här, och 11 Global Attention. I övrigt så, om man väljer att gardera vidare, så tycker jag att man får ta nästan samtliga hästar, för att det är ändå lite halv klassskillnad i det här loppet tycker jag, och många hästar som inte har varit ute på V75 tidigare. Det brukar i och för sig inte vara så alltid i klass 2, men den här gången tycker jag det är ännu mer klassblandning än i vanliga fall. Så klara första hästar, 2 Gogobet Sisu och 8 Magnificent Toma, därefter 7 Berastil och 11 Global Attention. Avdelning 3, då har vi kallblodsdivisionen, medeldistans 2140 meter auto, och det här loppet avgjordes i spårlottningen. 6 Odd Herakles kommer bli omgångens största favorit, däremot så tycker jag inte att det finns någonting som talar emot honom, och jag kommer att spika på samtliga system. Procenten är tråkig, men samtidigt är det inte så mycket att säga om. Han har bytt regi nu till Frasse Fransson, men jag tycker inte att det ska vara några problem. Jag har hört flera intervjuer med honom. Det har ju såklart varit mycket ståhej när världens bästa kallblod kommer till Sverige för att göra avelsarbete. Men det har inte varit några bekymmer överhuvudtaget vad det verkar. Tom-Erik Solberg som alltid kör tar sig hit och kör den här hästen också, så att det mesta är precis som sig bör. Spår 6 spelar ingen roll, han öppnar som ett varmblod och ingen kommer att ta emot honom överhuvudtaget. Således kommer det vara ett handicap för 11 Månlycke AM redan i starten, eftersom att han sitter med bakspår, bricka 11, och Odd Herakles sitter i ledningen efter ungefär 4 steg. Så då kommer det bli ungefär 20 meters handicap på en gång, och det tar inte Månlycke AM i kapp. Däremot så hade det varit andra spår också där, så hade det kunnat blivit en helt annan historia. Men med de förutsättningarna vi har så är Odd Herakles inte sjuk eller bryter benet under loppet, så kommer han att vinna detta. 72%, bara att tugga i sig och spika. Väljer man att gardera så är det ju 11 Månlycke AM som är klassen över de andra här, och ska man ha ytterligare en kantboll så är det väl ett Tangenhop kanske, som nu barfota runt om och skulle kunna vara tredje streck i det här loppet. Avdelning 4, då har vi diamantstorförsök, 2140 meter volt, över 3 volter. Starthästarna har fått tjäna max 160 000, 480 000 på 20 meters tillägg och 1,4 miljoner på 40 meters tillägg. Jag tycker att det här loppet är omgångens öppnaste, om man inte väljer att spika sig ur med 3 Lyckans Cash som står snuskigt bra inne på pengarna. 500 kronor så hade hon extra med insprungna pengar, hade hon fått stå på 40 meters tillägg. Nu har hon innerspår på 20 istället, och det skulle kunna vara en chanspik. Jag kommer nog göra så på något system att jag spikar henne. Jag tycker att hon är så pass bra och kan reglera fältet, eventuellt ta över ledningen i ett tidigt läge. Men jag har valt att betala för samtliga 15 hästar på det här systemet, för jag tycker att det är jättemånga hästar som är bortglömda. Det är egentligen bara 4 hästar som är spelade, och det är 3 Lyckans Cash, 4 Lovely O, 6 Gitte Silveråkra, 7 Beauty Wind. Och ingen av dem har egentligen jättebra spår, så att det skulle kunna hända i princip vad som helst här. Ska jag plocka fram någon skräll i loppet, om man inte har råd att betala för samtliga, så skulle jag kunna varna för 9 Juvelens Miss F och 11 Heavenly May är de som jag tycker är lite sådär halvspännande, som man inte får glömma på kupongen om man bara tar ett par stycken. Avdelning 5, då har vi klass 1 försök, 1640 meter auto, och här har vi då omgångens näst största favorit, 3 Dildan Set. Jag måste säga att jag har blivit väldigt imponerad av den här hästen. Varje gång så har jag tänkt att nej nu tar det stopp, men varje gång så har motståndet höjt sakta men säkert. Det har blivit tuffare hästar emot, men varje gång så har han lyckats och svara ut riktigt bra hästar, och det är inte så mycket att säga om. Han fintade bort eller höll undan för Aragon Assist, och innan det var det Hemisphere.
Jag säger ingenting om man väljer att spika Dildanset på ren kapacitet och råstyrka, och framförallt så det jag är extra imponerad av det är att den här hästen, man ser verkligen att han förstår vart mållinjen är och gör alltid sitt bästa tills loppet är över. Jag har dock valt att gardera på med ett par hästar just eftersom att han är så pass stor favorit. 2 Cash Cowboy och 4 Fighter Lady åker med tidigt. Därefter vill jag även betala för 6 Amosere Levallo, 9 Power Blaster och 10 Mr. Donald. Det står vanlig vagn på Power Blaster den här gången, men jag kan inte tänka mig att det är så. Eftersom att han gick med amerikansk sulky i volt sist och den här gången är det autostart, så att jag räknar med att man ändrar det här in till spelstopp, annars så kommer jag inte att betala för Power Blaster just eftersom jag tycker att det är en sån stor skillnad på just den hästen. Avdelning 6, då har vi silverdivisionen och det är samma sak här. Kort distans och det kommer gasas utav helskotta i det här loppet. Det är många startsnabba hästar och det kommer vara krig om positionerna. Jag är lite inne på här att ett Betting Rebel eventuellt faktiskt lyckas hålla ut övriga, även fast jag vet att vi har 5 Mr. Clayton JF och 6 Final Dream i med i startlistan. Däremot så är Betting Rebel ganska, eller väldigt snabb när han väl har sin dag, och som jag sa tidigare så är spår 1 väldigt fördelaktigt på just Bergsåker, och Ulf Olsson har laddat iväg med den här tidigare, han kan överraska, och skulle han hålla upp ledningen så är jag inte helt oäven för att han lyckas att vinna och stanna där hela vägen in i mål. Favorit just nu är 3 Cab Lane. Jag tycker att det är en häst som blandar och ger en hel del. Sist så var han jättebra, rundade hela fältet och då fick jag in ett trevligt vinnarspel. Jag tyckte det kändes som att det skulle vara bra körning där framme och att han skulle profitera på det. Den här gången är jag inte lika säker, det är en av många hästar för mig. 2 Algotsonet, lite oklart här då med kort distans. Det här känns ju mera som en pansarvagn som känns gjuten för typ Harper Hanovers lopp eller någonting. Men jag vågar ändå inte lämna honom utanför på kupongen. I övrigt så är jag lite sådär, jag skulle egentligen nästan vilja ta samtliga hästar i det här loppet, men plånboken är inte obegränsad. 5 Mr. Clayton JF är väl ändå en sån här häst som jag tycker skulle kunna trampa till ledningen, och då skulle man kanske vilja köra där om man kommer dit. Sen på bakspår vill jag faktiskt betala för alla tre hästar. 9 Vikings High Yield, 10 Balotelli Crown och 11 Vi Victis Club. Jag tycker att Balotelli Crown är bortglömd. Även om man är ny i klassen så tycker jag att det här är en riktig fighter som är spelad till enbart 1% just nu, och det tycker jag inte motsvarar vinstchanserna faktiskt. Så att det blir ganska många streck i avdelning 6. Avdelning 7, då har vi Paralympiatravet deltävling 2. Vinnaren här får alltså en biljett och det är 2140 meter auto. Här tycker jag att omgångens näst bästa spik kommer ut i nummer 2, Who's Who. Det vi ska ha med oss det är att Verikronos gör årsdebut och har bricka 11. Dessutom så är det ju som så att han är redan klar för finalen, bara han väljer att starta i ett lopp, och det gör han ju nu. Svante Båt låter som att han inte har toppat hästen på något sätt och vill bara att hästen ska gå i mål med sparade krafter ungefär och ha ett lopp i kroppen som är tempohöjande inför finalen, och därav tycker jag att han är överspelad till 23%. Jag är ju annars väldigt, väldigt svag för Verikronos och tycker att det är en fantastiskt fin häst, men i det här läget så är det fel distans, fel uppgift, eller inte fel distans, det är fel läge, utgångsläge, och det finns absolut ingen anledning att trampa på gaspedalen här för Erik. Ledningen tror vi ju som vanligt att 4 Disco Volante tar, och därefter, och han håller väl ut 3 Västerbo Grosbois som får ryggledaren. Och Who's Who behöver Örjan bara hålla i första biten så att någon kommer att trampa på gaspedalen. Det skulle kunna vara 5 From The Mine eller 7 Mind Your Value VF.
Som jag läser där så får Örjan andra tredje utvändigt, och även om Disco Volante har fått fuska bort en del i tät, vilket han inte brukar göra utan han brukar hålla tempot uppe, så borde Örjan kunna vika ut, bara trampa på gaspedalen sista 300 och blåsa förbi dem. Jag tycker att 38% är en jättefin procent på den här hästen. Så spik på Who's Who. Väljer man att gardera, då blir det ändå en hel del häst, eller ett par hästar i alla fall. Då vill jag ha med 4 Disco Volante, 5 From the Mine. Och då blir det väl ändå också att man får plocka med 11 Very Kronos. Jag har ingen feeling alls för ett Antonio Trott den här gången. Det känns som att det blir ett jobbigt läge från om man blir instängd, och i övrigt tror jag inte att några har direkt med det här att göra. Så det var allt för mig, och så hörs vi igen inför Grand Slam 75 söndag. Den kommer komma upp på lördagskvällen. Och som sagt, det kan ju inkomma strykningar eller ändringar eller annan info. Så att vill ni ha sista informationen, gå in på atg.se/direktinryd och kolla mina system där på lördag runt lunch. Stort lycka till med spelet och tack för att ni tittar. Ha det bra. Hej hej.